Hej alla barn och välkomna till Ligolärtuben. Idag har vi ett magiskt tema. Och här har jag en trollstav så jag ska trolla fram min lilla assistent. Är ni redo? Abra, kadabra, simsalabim! Hej och välkomna! Jag heter Melanie! Och jag heter Sofie. Och som vi sa innan, vi är Ligolärtuben. Och vad ska vi göra idag, Melody? Vi ska titta i lådorna. Ja, vad är det för lådor då? Är det trollerilådor? Ja, det är trollerilådor. Och vi ska kolla i Bamses trollerilådor. Ska vi börja med den lilla lådan? Ja. Den ser ut så här. Ska vi bara visa hur den ser ut först? Så. Ska vi öppna upp den? Ja, vi öppnar den. Behöver du någon hjälp? Nej, jag behöver inte. Trollstaven härifrån. Så. Här har vi en instruktionsbok. Här har vi en propono. En propono. Det här vet jag inte vad det är, men det ser ut som en äggkopp ungefär. Och det här är nog ett kort. En propp är en kort. Ett magiskt kort. Mm. Är det någon? Det här är ett magiskt kort. Och det här är en nätduk. Ja, en röd nätduk. Mm, ska vi lägga den? Den här har vi kort. Ska vi hälla ut de andra grejerna? Kort hus. Och här är trolleristaven som låg i. Du kan trolla i. Ja, vi ska inte trolla än, nu tittar vi först vad det är för saker i. Så du hade tagit fram nästuken, Melody. Så kan vi lägga den där. Och vad är det du håller i där? Ett ägg. Ett ägg som man kan trolla med. Ska du lägga den där då? Ja. Ja. Och sen här har vi någon, ja. Jag vet inte vad det är, men någonting som ska vara till och en boll. Och nu kan jag trolla bort den här. Sådär. Av kadaver simsalabim. Oj, okej, så Melody försöker redan att trolla. Men om du lägger den där. Trolla bort den här. Så kan du trolla bort den. Jag har trollat bort den redan. Okej. Ska vi ta och titta vad det är i den stora Bamse? Ja, får jag. Ja, vänta, ska vi lägga undan det här så länge. Så vi inte har med det. Du kan sitta kvar där så tar jag fram den. Så här har vi, ska vi kolla, visa först. Här är den stora trollerilådan. Kolla. Mm. Jag kan se vad. Får du upp den där? Jag kan kanske. Bra, okej. Okay. Så kan vi. Oj. Tror vi så här. Och här har vi. Oj, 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 här var det många grejer. Så där, det här tror jag är en instruktionsbok, Melody. Det är samma som till den lilla, men vi kan låta de grejerna ligga här så att vi inte blandar ihop dem. Det här är en instruktionsbok som du kan läsa själv eller som dina föräldrar kan hjälpa dig att läsa. Och vad har du där? Kolla här, det här är en bur. En bur, och här har vi också en bur. Det är nog magiska kort det här. Får jag se? Och här har vi något, någon trolleri med ett snöre. Och här har vi en blå näsduk. En blå näsduk. Nej, men det där är en gummi. Vi har både en blå och en röd näsduk i Bamses stora trollerilåda. Det här är en gunga. Ja, det är en gunga enligt Melody. Det är kanske är en trollerigunga. Och här har vi en ask, en trolleriask. Om man sätter sig på den så kanske man förvandlar sig till en häst. Man kanske blir förvandlad till en häst. Och här har vi en tärning ser ut som. Med Bamse och Katrin Jansson. En stjärna. En dunderhonungsburk. Och en fisk. Och vissa fisken. Och fisken. Och en groda. Jag tror det var det. Så det måste vara en tärning. Och här har vi någon oj, magisk. Oj, vi glömde Bamse. Är Bamse, visst. Och här har vi en magisk och rulle och en bur. Så. Ja. Och här har vi någon, ska vi se, en låda. Jag vet inte vad det är till. En gul låda. Här har vi en rosa. Oj, här låg ett mynt. En rosa liten ask som man kan trolla med. Och vad hittar du där? Där hittar du ett av korten. Och här är två kort. Har du sett de här korten? Kolla här, Melody. Här är två också trollerikort som man kan använda. Och här är två mynt, ett guldmynt och ett silvermynt. Här, kolla Melody, här hittar jag en Bamse-tidning som man kan trolla med på något sätt. Så det blir spännande. Och här är något svart magiskt papper. Har du sett? Mm. Se om vi kan lägga grejerna här och få med på film alla sakerna. Se. Där. Och nu är det lite blandat, men här har vi så Bamses lilla trollerilåda och Bamses stora trollerilåda. Ja. Och vi tänkte nu försöka att göra några magiska trolleritrick. Okej, okay? Så vi kommer snart tillbaka. Så där, nu är vi tillbaka. Och Melody, är du redo för att se din mamma trolla? Mm. Ja, du är redo. Okej. Okay. Här har vi en Bamse-tidning. Och jag brukar ju läsa Bamse för dig nästan varje kväll, eller hur? Ja, så här har vi en ny Bamse-tidning som jag har köpt. Mm. Och det ser ut som, ja,
Det ser ut som vilken vanlig Bamse-tidning som helst, eller hur? Nu ska vi se så att ni ser också, sådär. Det ser ut som en vanlig Bamse-tidning. Så ni ser här, vanlig Bamse-tidning. Inget konstigt alls. Okej, okay. Men om jag gör så här. Abrakadabra. Simsalabim. Vad händer då? Bamse-tidningen försvann! Oh, får ni kalla kårar eller får ni kalla kårar? Hur kände du? Får du kalla kårar här? Nej. Var det inte läskigt? Nej. Ja. Bamse-tidningen försvann. Det var läskigt. Ja. Och kolla nu. Abrakadabra, simsala. Bim! Vad har vi här? Kan du klå? Den är tillbaka. Är du redo för trolleritrick nummer 2? Ja! Okej, okay. Här har jag en trolleristav, en trollstav. Och nu måste min hand vara väldigt stabil här. Så jag tar hjälp av min andra hand för att stödja här, okej? Okay? Och jag måste hålla riktigt hårt. Är ni redo? För att man kan sväva. Titta. Men om du inte kan... Vad säger de där? Förstår du någonting? Om du säger abrakadabra simsalabim, bim, gör det en gång. Abrakadabra, simsalabim. Du släppte magnetismen. Wow. Var det där häftigt? Eller var det häftigt? Det var superhäftigt. Är ni redo för ett nytt trolleritrick? Mm. Här har jag en boll. Mm. En boll. Och nu, titta här. Plötsligt blev det två bollar. Vad säger du om det? Wow. Det var mitt trolleritrick. Och nu gör jag så här. Och det blir bara en boll. Vad säger du nu, Melody? Wow, vad coolt. Det snackar vi om Bamses trolleritrick det här. Okej, okay, jättebra. Nu tar vi fram ett nytt trolleritrick. Och vilket ska vi ta här nu då? Mm. Här har jag en bollhållare. Mm. Här i ligger en liten boll. Okej, okay, du tar bollen. Mm. Så nu har vi en tom bollhållare här. Mm. Jag stänger igen. Du håller bollen, eller hur? Mm. Visa bollen att du håller den. Så, då säger jag abrakadabra, simsalabim. Och bollen är tillbaka. Wow. Nej. Och jag kan trolla. Wow. Jag kan trolla igen. Abrakadabra, simsalabim. En häxa, visste du inte det? Okej, okay. Så nu, Melody. Ja, nu. Nu har jag här en liten ask, en liten låda. Jag är ju barnen till, och du är ju min mamma häxa. Ja, jag är en mamma häxa, och du är häxans dotter. Precis men... som i Bamse och häxans dotter. Det är vi, okej? Okay? Bra, okej. Okay. Så här har vi en... Vi öppnar lådan, du ser att den är tom. Det är ingenting i lådan, eller hur? Nej, okej. Okay. Du slår ihop lådan. Och nu kan du få säga, trolleri-lampan. Wow! Mm. Abrakadabel, snälla kan någon, kan något komma fram? Wow! Du verkligen trollade det där. Okej. Okay. Okej, okay. Nu. Kan du trolla en gång till? Abrakadabra, nu får den komma bort! Och nu är den borta! Alltså, du är ju så duktig! Vill du göra en gång till? Ja! Yeah. Okej, okay, så nu får du trolla på den. Abrakadabra, den får komma fram! Du är jätteduktig! Jag vill göra en gång till! Och nu tänkte vi trolla in en fågel i buren. Ja. Melody, du ska hjälpa mig. Okej, okay. Är du redo? Mm. Okej. Okay. Abrakadabra, simsalabim. Du lyckades. Fågeln. Ja, titta, fågeln kom in i buren. Bra jobbat. Vad duktig du är. Så, bra. Här har jag en knuten hand. Och här har hon en näsduk. Tackar, tackar min assistent. Nu tar jag näsduken. Jag stoppar in den här i min hand. Du menar i din knut?
Ja, i min knutna hand. Så. Du får inte säga hand. Men det är en hand som är knuten. Och nu trollar jag. Abra, kadabra, simsala, bim. Och vad händer nu? Ett äck i min hand. Vad säger de om den? Vad sa de om den, Melody? Wow. Här har vi en liten plånbok, eller en korttalare, med plats för ett mynt. Här har jag ett mynt. Det kan vara bra att ha om man vill köpa glass. Och Melody, nu får du vara min assistent. Mm, okej, okay. Nu för jag in den i eller i mynthållaren. Och nu får du få trolla. Melody. Ja, du heter Melody, trolla. Abel Kadaver, nu får pengen komma bak till mig. Och pengen är borta. Jag är bättre än dig för att trolla bort pengen. Ja, du var faktiskt duktig. Ska du prova att säga en då? Så nu är pengen borta, okej. Okay. Och nu för in den här igen, ska du säga trolla. Abel Kadaver, nu får pengen komma bort till det. Men jag vill. Eller komma tillbaka kanske. Den är tillbaka pengen, titta. Hej Elba, nu kan jag trolla bort min mamma. Vad säger du? Ska du trolla bort mig? Abel Kadaver, simsalam. Jag är lyckas. Jättig kul. Jag har lyckats. Har du trollat bort mamma? Ja. Jaha, men sätt den ner, sätt den ner. Så ska du göra resten av showen själv då. Abelkadab. Varför trollar du bort mamma för? Jag kan göra klippet själv. Jaha. Så jag kan käka och sätta mig i mitten. Jag kan göra ett roligare kravriklipp. Kom tillbaka snart, men jag kan fortsätta mer. Nu kan jag klara fram riktiga grejer. Abelkadabel simsalabim. Wow! Vad kan vi göra med det här? Man kan blåsa här. Och tack för att jag trollade.